2467 eller 2470. Under ett försök växer antalet bakterier i en liter mjölk enligt sambandet. Så ska vi skriva där. Y är lika med 10, det består av 2 upphöjt till x. Där x är tiden i timmar. Lös ekvationen y prim x är lika med 1000 och tolka resultat. Så har vi y prim först. Är lika med 10 multiplicerar med ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till x. Så y prim 1000. Det vill säga x är 1000. Vad blir det då? X är tiden i timmar. Så har vi 10 multiplicerar med ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 1000. Så räknar vi det. Så har vi 10 multiplicerar med ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 100. Nej, 1000, inte 100. 1000. Nej, förlåt, det var jättefel som jag gör nu. Det var inte meningen. Helt fel. Förlåt. Vi skulle skriva när y prim är 1000. Aj, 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 vilken klant. Okej, då tar vi. Den skulle jag lika med 1000. Så har vi 10 ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till x är lika med 1000. Om vi dividerar det med 10 ln av 2, båda led då, 10 ln av 2. Så den här blir 1. Så har jag bara 2 upphöjt till x är lika med. Om vi tar den här nu då, så har jag 100 dividerat med ln av 2. Så om jag tar log till båda då, så tar jag ln kanske. Jag ser, det går bra också med log. Jag ska visa sen. Ln. Nej. Okej då. Jo. Och sen tar vi, den går ner. Så har vi jag x. Ln av 2 är lika med ln av 100 dividerar med ln av 2. Om vi dividerar båda led med ln av 2, dividerar med ln av 2, det blir 1, så x är lika med. Så om jag tar parentes först, parentes, ln av, och sen parentes igen, 100 dividerat med ln av 2. Dividerar, och sen stänger jag parentesen två gånger, dividerat med ln av 2. Så fick jag 7,17. 7,17. Timmar är det här ju. Okej. Ska vi lösa den med log också? 10 ln av 2, multiplicerar med 2 upphöjt till x är lika med 1000. Vi gör exakt samma, vi dividerar båda led med 10 ln av 2. Så den här blir 1, så har jag 2 upphöjt till x är lika med 100 dividerar med ln av 2. Så om vi tar log till båda. Sen den går ner, så det är jag 2. Nej, inte 2. X ska det vara. X log 2 är lika med log 100 dividerar med ln av 2. Skulle göra där också. Så att om jag dividerar båda led med log av 2. Log 2. Den här är 1. Så x är lika med. Parentes där. Log. Och sen parentes igen. 100 dividerat med ln av 2. Sen stänger jag parentes två gånger. Dividerat med log av 2. Så fick jag också samma sak. 7,17 timmar. Skulle vi tolka den? Jo, vad säger den? Så har vi 7. Y prim är lika med 1000. Ja, den säger så här. Så efter 7,17 timmar. Så tillväxthastigheten. Alltså den här. Den här y prim är hastighet hela tiden. Så tillväxthastigheten är 1000.
bakterier per timme. Den här betyder bakterier per timme. Så. So.